Tydligen det du som är offret. Låt inte det vara så dyrt för det plåster. Du ångrar din hjärna. Let's fuck for life. Bitch fucking åsikt. Det enda de får bry sig om är om vi går dit. Om vi väljer köra, de kallar det påhitt. Det är därför vi ska köra, lägga dem en svårsits now. Säg att ni vet det. Jag är inte den som låter saker passera. Försöker bara vara vaken och se allt. För det går inte blima mig för saker ni andra gör.